till Kulturhuset och årets Haninge salong. Jag heter Maria Lindeberg och är kultur- och fritidschef i Haninge. Under eftermiddagen så har vi tre olika evenemang att se fram emot. Först så ska min ordförande få inviga årets salong. Klockan 2 så har vi en mycket pampig utdelning av årets kulturstipendier. Och dessförinnan, klockan 1:30, så kommer en av förra årets stipendiater, Maja Didrich, att ha en konsert för oss här utanför. Själva Haningesalongen är något vi är väldigt, väldigt stolta över. Det är ett arrangemang som har pågått sedan 1971. I år är det 32 konstnärer som ställer ut, och varje år så är det en jury som väljer vilka konstnärer som ska få delta. Det här är ett samarbete som vi på Haninge kommun och kultur och fritid har tillsammans med Österhaninge konstförening. Och det är ett samarbete som vi är oerhört stolta och glada över, och jag vill passa på att säga ett särskilt tack till Österhaninge konstförening som gör ett sånt oerhört fint arbete vad det gäller Haningesalongen. Och nu, Mehmet, så börjar det bli dags för själva invigningen. Och då vill jag presentera min närmsta uppdragsgivare, ordförande i kultur- och fritidsnämnden, Mehmet Çoksürer. Tack, jag var rätt, till och med rätt uttala. Ja, jag har tränat. Ja. Spännande att vara här i alla fall. Tack så mycket, det är så många som är här. Mehmet heter jag, Çoksürer, om uttalade rätt, är ordförande i kultur- och fritidsnämnden. Jag är jätteglad att hälsa er välkomna till den årets Haninge salong i år också. Eftersom det pågår varje år, tror jag. Eller har pågått ganska länge, 35 år rättare sagt. Temat för Haningesalongen i år är: om man läser böcker som andra skriver, då till slut tänker man får sådana tankar som de andra tänker. Den är tagen ur Norwegian Wood, boken Norwegian Wood, som är skrivet av japanska författaren, heter Haruki Murakami. Den säger väldigt fint om konsten. När vi går runt här och tittar på de här olika konsterna här, alltså, jag är helt övertygad att det kommer nog att väckas väldigt bra känslor hos många och nya tankar. Här i Haningesalongen möts både professionella och amatörer ihop, alltså, i Haninge. Till exempel, vi kommer nog se att vilka fina konster som har gjorts här i vår kommun. Alltså som vilka spännande konster som gjorts här i vår kommun. Väldigt spännande att se. Vår roll som politiker är att vi ska bara skapa förutsättningar för att leva ett bra kulturliv här i Haninge. Till exempel genom den här vernissagen och kulturhuset har varje år. Och dela ut stipendiumerna som kommer att delas ut senare. Stort tack för att ni alla är här som har kommit hit. Gör Haninge rikare, alla konstnärer. Jag är jätteglad att välkomna det. Men här, med de här små orden så härmed inviger jag 2015 års Haninge salong. Salongen alltså. Ursäkta, jag har varit lite nervös. Alltså. Det är så där, alltså. Ni lämnar ordet i alla fall till Kristina och Ulrika som kan berätta lite mer om de här konsterna, tror jag. Tack så mycket. Tack Mehmet. Jag tänkte mest presentera mig själv här. Jag heter Ulrika Sten och jag vikarierar det här året för Åsa Mårtensson, som många av er känner som verksamhetschef. Och det här är den första vernissagen jag får vara med på här. Jag tycker det är jättefint. Spännande med det här samarbetet med Haningesalongen och alla vackra konstverk som vi har här inne. Så lämnar jag över ordet till Kristina Müller. Hej, och jag jobbar här som konstintendent. Och jag tänkte bara presentera lite programmet för Haningesalongen, vad det är som händer här. Så bland annat så har vi en lunchvisning nästa vecka den 8 december. Sen så kommer också kulturträffen Soppa och Surr, som har gjort det här gemensamma konstverket här uppe, hålla i en workshop och berätta lite om hur de jobbar den 10 december, som är
torsdag nästa vecka. Och sen så kommer jag också hålla i ett samtal med Victoria Kleveby som har gjort den här ryan här, som också får juryns val den 23 januari. Så kommer vi prata lite om hur hon jobbar just med det här textila. Vad innebär det i hennes konstnärskap? Och som avslutande ord så vill jag säga ett jättestort tack till Maria, till Mehmet och till Östra Haninge konstförening, till våran jury som har varit med och valt ut den här utställningen och såklart till alla konstnärer. Jag tycker vi avslutar med en stor applåd till alla konstnärer. Tack!